Boba, boba, gruff, gruff, bumling arrow. Nej! Boba, boba, gruff, gruff, bumling arrow. Nej! På grund av missväxt, torka och annat elände så hade folket i Goliats by sökt sig söderut och funnit en bördig trakt där de kunde bygga sig en ny boplats. Varningstrumman! Kan det vara varg den varnar för? Vad står på? Gott folk, kom och lyss! Kom och lyss! Vår by har... Jag menar, jag kom plötsligt på att vår by inte har något namn. Dumsmäck! Din skrämmer upp oss med varningstrumman för det. Men dårfink! Det är viktigt ju. Namn måste väl byn ha. Och eftersom jag... Ja, mitt namn är som ni alla vet Gorm. Och mitt förslag, namnförslag. Ja, lite pompa ståt måste det vara. Jag anser att byn ska heta... Gormsby. Just det. Gormsby. Det är klang utan dess like. Byn ska heta Nya Torsby. Ja, egentligen så var det ju Goliat som fann den här dalen. Vad nu? Har ni blivit tokiga hela bunten? Vi kan väl inte döpa byn efter en liten snorgärs, va? Vad har Goliat gjort för storverk? Ja, bara frågar. Vad har du gjort för storverk själv, Gorm? Jag är byns reservhövding ju. Och varningstrummare. Ja, ska vi döpa byn efter den där knäppjöken till trumslagare? Aldrig. Då flyttar jag heller till... Ja, till och med till Skoghall. Skoghall? Nu ska vi inte överila oss på något sätt. Vi uppkallar byn efter den som inom 10 dagar har utfört något stort för byn. Jag blir tokig. Vad står på? Ja, den här stocken, den är sur och säg, den tar liv av mig. Det är stört och möjligt att klyva. Vänta, jag har en bättre idé. Vi spetsar till den här träbiten lite. Så där. Klappa till med baksidan av yxan nu. Det var som... Ja, det är huvudet på dig, pojk. Vi kallar prylen för syl. Nej, kil är bättre. Kil? Ja, kör för det. Hör, trummorna igen. Vilda vatten var... Lugn, gott folk. Jag ville bara visa upp mitt storverk. Ser ni luckan i dörren där? Katten kan gå ut och in som den själv vill. Fantastiskt, va? Åh, den dömer jag. Jag tror jag smäller av. Lucka har ju nästan alla här i byn. Sen länge. Kanske det, men... Men inte så... Inte så... Ja, inte så snyggt. Ser ni inte vad väljorden är? Katten kan kila in och kila ut. Utramsat. Vi uppkallar helt enkelt vår by efter Gorms lucka. Som medger att kattskräller kan kila in och ut. Men... Först och främst efter Goliats lilla uppfinning, kilen. Ja, så lär det ha gått till när Kilsby fick sitt namn. Och än idag har detta lilla samhälle just kilen som symbol.